Hej och välkommen till den här videon. Idag har jag tänkt göra en ryggstretchrutin. Det här kommer hjälpa er att bli mycket vigare i ryggen och bland annat lära er att nudda huvudet med fötterna. Om ni vill får ni jättegärna gilla och prenumerera, men nu börjar vi. Vi börjar med sådana här vågor. Det värmer upp ryggen väldigt bra så vi kommer djupare i de senare stretcherna. Nästa är också en typ av uppvärmning. Böj upp ryggraden och alltså krumma så mycket som ni kan i början. Och vänd sig ryggen åt andra hållet och titta uppåt. Böj inte så mycket bakåt nu i början. Nu ska vi lägga oss på rygg och sen ställa oss i brygga. Om man inte kan komma upp i brygga än så kan man göra den här varianten som jag visar i hörnet. Tänk på att alltid anpassa övningarna efter er själva. För att få en djupare och mer effektiv stretch kan man gå så nära fötterna med händerna som möjligt. Nu testar man om man vill att gå ner på armbågarna. Annars står man kvar i vanlig brygga och kanske gunga lite fram och tillbaka. För det är verkligen en superbra stretch som hjälper väldigt mycket. Vill man göra det svårare kan man testa att ha raka ben. Nu ska vi ställa oss på knä, ta tag i fotledarna och sen luta huvudet bakåt. Når man inte fotledarna kan man till exempel lägga yogablock eller en tjock bok vid fötterna och ta händerna på dem istället så blir det lite högre upp. Om man vill ha mer utmaning kan man testa att vrida axlarna åt andra hållet och rulla in huvudet så långt som möjligt. För att stretcha den övre delen av ryggen djupare kan man även testa att sträcka ut armarna. Nu reser vi oss upp och tar tag på baksidan av knäna. Luta också huvudet bakåt så att hela ryggen stretchas ordentligt. Även här kan man testa att vrida runt axlarna om man vill ha en större utmaning. Det kan vara lite svårt att balansera här, men då kan man till exempel luta sig mot en vägg. I nästa ska vi använda väggen, så gå till en plats som passar bra för det. Ställ er en bit ifrån och sparka upp på händer. Titta sedan framåt samtidigt som ni glider ner med fötterna så långt som möjligt. Om man inte kan eller vågar sparka upp på händer är det bara att spola fram till 4:25. Nu börjar man känna sig lite sliten i ryggen, i alla fall jag. Då är det superbra att böja tillbaka den ett tag och ett sätt att göra det på är det här. Nu lägger vi oss på mage, reser upp en bit för att ta fart och börjar sedan gunga lite fram och tillbaka.
Om man har stretchat tillräckligt mycket kan man även testa att lägga över benen på andra sidan. Ju rakare ben man har, desto mer utmaningar. Nu ska vi göra sälen eller kobran eller vad man nu vill kalla den. Ligg på mage och tryck upp er så långt bak som möjligt. Nu har vi bara en stretch kvar. Nästa är lite liknande, men nu ska vi även böja upp benen och försöka komma så nära fötterna med huvudet som möjligt. Om man vill ha djupare stretch kan man testa att ta tag i fötterna. Man kan även testa att dra ner benen så nära golvet som möjligt. Nu är vi klara. Jättebra jobbat hörni. Om man känner sig väldigt sliten i ryggen kan man testa att böja tillbaka den igen. Och det här är ett annat sätt att göra det på. Gör den här stretchrutinen så ofta ni bara kan så kommer ni snart se förbättring. Och bland annat kunna nudda huvudet med fötterna. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas verkligen att ni lärde er någonting. Och om ni gjorde det här får ni jättegärna gilla och prenumerera så ses vi i nästa video. Hejdå!